Om ni är från Göteborg eller råkar köra förbi, har ni säkert sett Karlatornet som nu är färdigbyggd i höjden i alla fall. Eller hur, Luca? Ja, just det. Har du sett det tornet? Det tornet, ja, också. Den syns, den är jättehög. 246 meter hög är Karlatornet. Eller Julfen som vi kallar den här på Götet. Klart att vi skulle bygga någonting högre än Turning Torso som finns i Malmö. Den är bara 190 meter hög. Men visst, vi är långt ifrån Burj Khalifas 828 meter. Den finns i Dubai. Förra året fick vi chansen att besöka tornet då den var på halv sin höjd. Låt oss använda vår tidsmaskin och gå tillbaks till det tillfälle. När det är götet, jag vet inte om vi ser det, men ute i kanterna, vilket gör att man kan ha väldigt tunna bjälklag och också väldigt långa spännvidder. Som ni ser så finns det inga bärande mellanväggar eller någonting. Och med vanlig slagkarmering har man inte klarat av det, utan det krävs att man har de här efterspända konstruktionerna. Varför vi har markerat ut det, det är också för att man får inte bara av dem hur som helst, för de är en vital del i konstruktionen. De här delarna tar ju tryck från hela huset och rakningen. Här har vi inte det trycket så vi tar bort delarna. Då måste vi spänna in de delarna och låtsas att vi har fysiskt hela vinklar från delarna. För annars så blir det ojämna rörelser och då ska vi fasaden spricka. Så det är viktigt, ja, det är lite utmanande. De här delarna här, det gjorde vi in för att hänga fasaden isär. Som jag nämnde där nere då. Då hänger man in då på bjälklar med de här trötterna. Så finns de inställda på ungefär samma sätt på två våningar. Och så klättras de genom att man kopplar hydraulik till dem då. Och det som gör det speciellt just nu då, det är att när huset bara gick rakt upp, då var det bara de här små fötterna. Men nu när vi twistar dem så har vi betydligt längre plus. Sveriges största bygghus, Sveriges snabbaste bygghus, världens mest komplicerade vindskydd. Bara en sån sak. Men
finns det inga andra skyskrapor som är byggda med en twist utöver den här? Ja, men det finns olika twister, men just den här drivningen är sekventiell med vindskydd. I London och USA har du vindskydd på alla skyskrapor. Men jag vet inte hur det är typ Hongkong och Mellanöstern. Hur stor, alltså, hur mycket förställt är det hörnet jämförelsevis med det som vi såg? Jag tror det är 60 cm för här. Sen någonting som är väldigt roligt om man är i branschen, det är ju många bostadshus eller kontor som byggs i Sverige idag. Nästan allt är prefabricerat. Det kommer HDF och det kommer smide. Men här är varenda del platsgjuta. Vilket är helt unikt i Sverige att man har så mycket platsgjuta. Om man tycker det är kul. Ja. Citygate till exempel, där borta någonstans. De hade en platsgjuten kärna med prefabricerade bjälklag. Det är med den fina fasaden med jätterätt. De hade en glidgjuten kärna men också prefab bjälklag. Så just det här platsgjutna är mig vetligen vi de enda i Sverige. Det är alltså varför vi valde det där. För vi hade aldrig fått ihop styrheten i konstruktionen med prefab. Man måste ha ganska högt tempo i resningen. Så vi gör ju varje våning tar en vecka. Det är klart att vi har också valt metoder då som gör att vi är så väderoberoende som möjligt. Så det är väldigt få tillfällen som vi inte kan jobba. Men hade man haft prefab så en dag som igår till exempel när det blåser ganska mycket hade man aldrig kunnat lyfta prefab. Då hade man stått still. Så att det är flera olika val som gör att vi väljer plats. Men prefab har vi aldrig fått gjort konstruktion. Hur lång var den processen? För processen? Nej, var det alldeles för lång då eftersom det var... Jag har ju varit i projektet sedan 2016. All right. Men det var ju, det är ju att projektet har ju drabbats av både covid och finansieringsproblem och utmaningar att hitta finansiering. Så att första tidplanen när jag började, då skulle nog huset vara färdigt som till 400-årsjubileet 2021. Nu kommer det vara färdigt, helt färdigt 2024. Men vad ska man säga, normal process. Jag var inte först in i projektet. 2015 tror jag man började jobba med projektet. Vad är rimligt i 2 år kanske förberedelse att man borde ha. Markarbetarna och gräpålarna drog väl igång 2017-2018 någonting. Vi drog igång med våra hissgropar och på kranfundament hösten 2018. Vi gör den stora bottenplattan exakt för 3 år sedan. Sen var det paus från pandemin kom 2021. 2020 då var vi på våning 8 eller level 18 på kärnan och level 16 på bjälklar. Men då stängde vi ner hela bygget och sen drog vi igång igen. Första juli efter det gjorde vi januari 2021. Så nu har vi hållit på, vad blir det, 1 år och 4 månader kanske. Med just stommen. Och vi kommer vara helt färdiga om ganska exakt ett år. Du var på den här precis färdigt. Alltså en gång i veckan lyfter vi hela det här fotet. Så att allt det vi står på nu, med blåa grejerna. Och sen det vi gick upp i den här rangliga trappan. Allt det hänger i den här konstruktionen. Så det man gör idag då väntar man på att betalningen blir lite hård för att den ska tåla och klättra upp. För den här, hela den här pjäsen som vi står på nu väger ungefär 150 ton. Och den klättras med hydraulik då. Och då är man beroende av att väggarna stelnar tillräckligt mycket. Den var 1,40 längst ner. Sen ju längre upp man kommer ju smalare blir den. Så nu är den bara 600 tror jag. Det man ser den. Ja, precis. Det som händer nu då, det är att man kommer lyfta upp en hel massa armering och sen kommer man börja armera de här väggarna för nästa onsdag gjuta igen då. Så varje vecka gör vi en sån här varning. Och då har vi valt en metod där man tar man Citygate igen och så hade de en form där formarna stod på balkarna istället. Men den var mer öppen och då kan man lyfta sida för sida.
Fördelen med det är att man kan jobba med prefabricerad armering. Nackdelen är att man är lite mer värdeberoende. Men av samma anledning som vi har valt andra metoder där vi inte ska behöva lyfta så mycket, så har vi valt att armera mycket med lösjärn då. Just för att blåser en dag så kan vi ändå armera. Som före detta stenhuggare är jag inte särskilt förtjust i betong. Ja, precis Luca. Jag var stenhuggare. Ett år fick jag jobba på katedralen i Reims. Inom skråväsandet i Frankrike skulle vi enbart arbeta med ädla material såsom metall, trä eller sten. Och som stenhuggare var det enbart natursten och självbärande konstruktioner som gällde. Men det är ändå rätt intressant att se vad man kan göra tack vare gjutning av betong. Men vad är betong egentligen? Betong är en blandning av stenar, grus av olika storlekar, sand och cement. Cement är det som binder ihop det hela. Cement är det mest använt konstgjort ämne på planeten. Vi använder mer cement än något annat ämne förutom vatten. Varje år skapas ungefär 500 kilo cement i genomsnitt per människa på jorden. Varje år gör vi varor av koppar, aluminium, glas, asfalt, kalk, järn och så förstås keramik och trä. Men överlägset, den solida produkt vi gör det mesta av, är cementartad material. I huvudsak cement. Vi använder lika mycket cement som alla andra material kombinerade. I Sverige produceras cement enbart av Cementa. De bytte faktiskt namn nyligen till Heidelberg Cementgrupp, men jag kallar dem Cementa fortfarande. Cementa har produktion i Skövde och i Slite på Gotland. Gotland är väldigt rik på kalksten och där produceras det runt 75% av det cement som används i Sverige. Men att tillverka cement är mycket energikrävande och har en stor miljöpåverkan. Stenbrottet i Slite har stora påverkan på grundvattnet och jakten på billig uppvärmning av ungar orsakar stora utsläpp. Allt detta gör att om inte Cementa ställer om snart så är nog deras framtid rätt osäker. För att framställa cement behöver man nämligen bränna kalksten och lera. Kalksten som i grunden är kalciumkarbonat och leran blandas och bränns till små cementkulor. Framställning av cementkulor görs i omkring 1450 graders värme i stora ugnar som roterar. Värme driver bort koldioxiden ur stenen och kvar är kalciumoxid, vilket är också känt som bränd kalk. Om man maler upp kalciumoxid och blandar det med vatten får man en exotermisk reaktion och det bildas kalciumhydroxid som är en trög flytande massa som man kan hälla i en form. Kalciumhydroxid absorberar sedan CO2 från atmosfären och förvandlas till kalciumkarbonat igen när vattnet avdunsar. I modern cement, såsom portlandcement, tillsätter man även kiseldioxid som förändrar cementkemi. Blandar man portlandcement med vatten skapas nämligen kalciumsilikathydrat som kan härda även under vatten utan att absorbera CO2 och utan att vattnet avdunsas.
Och ja, kalksten har skapats av sedimenterade skelett och skal från vattenlevande djur. Så man skulle kunna säga att Karlatornet är byggt av snäckskal.